att vara ifrån vännerna är välgörande. Jag har försummat mina hemliga agentplikter allt för länge. Det här är agent 007. Nu ska jag genomföra ett hemligt uppdrag. Oh, den ryktbara agent 007. Jag är här för att stoppa din onda plan. Tyvärr kom du för sent. Genom ett tryck på knappen kommer min laser. Jag ser att du njuter av att klappa katten. Som jag sa, genom ett tryck på knappen kommer min laser. Och jag klappar katten. Oh, om jag säger ja, får jag säga klart meningen då? Lycka! Genom ett tryck på knappen kommer min laser. Åh, kissen, mjau, mjau, mjau. Nu är hon vackrast av alla katter. Du bryr inte alls om min laser, eller hur? Äntligen får jag chans att hålla ett ont tal. Och du bryr dig bara om en katt. Kan du verkligen klandra mig? Nej. Skulle inte du också vilja skoja med kissen? Jättegärna. Om du kan ursäkta mig så måste jag stoppa dina hemska planer. Stopp! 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 Agent 007 har slutfört uppdraget och tillbringat tid borta från sina vänner. Lycka! Om jag inte kan umgås med Titans så hänger jag med min andra bästa vän. Just det. Kvalitetstid. Äntligen blir jag den verkliga herren över makrokosmos. Du har tur att jag inte är där, Muscleor. För annars hade jag besegrat dig. Store ting! Jag har förflyttats till Himgais makrokosmos! Det är fantastiskt! Du har vaknat upp till din undergång, Himgai! Du kommer aldrig besegra mig med dina magra lemmar! Vänta tills jag vuxit! Genom muskelkrafter! Jag har musklerna! Vänta! Svärdet gav inga muskler. Det finns väl inga genvägar till en snygg kropp. Jag får ta till hårt arbete. 4 pass i veckan, 2 dagar överkropp med fokus bänkpress, 2 dagar underkropp med knäböj och marklyft. Borde se skillnad på 4-6 månader. Du blir aldrig så här tränad. Bara modern teknik som P44Z kan ge dig så här stora framsteg. Min välbeprövade metod ska segra. Vi ses om 4-6 månader, Muscleor. Du blir aldrig så stark som jag. Aldrig! Vilka framsteg på så kort tid. Som jag sa, inga genvägar. Nu får vi se vem som är kung över makrokosmos. Jag kommer tillbaka! Jag och mina muskler är beredda. Va? Va? Attans, det var bara en dröm. Eller inte. Jag drar till gymmet. Yeehaw!